Det kan man. Är det? Det är en gädda, va? Men sluta, du får inte, du tappar den. Fan är han. Jävlar! Vad var det för något? Rabban! Kolla, ta han! Oh jävlar, där vill inte jag. Jag tar han, jag tar han, jag tar han. Nej, jag tar han. Jävlar, vilken abborre. Nå, nej! Patrik, ja. Jag har inte sett så stor.